Och välkommen tillbaka till min kanal. I denna video så ska jag visa hur jag gör my everyday makeup routine. Jag sprutar i värmeskyddsspray och så kammar jag håret och sen så sätter jag upp det i ett par, i två delar. Jag tar min Nivea Smooth Toner tillsammans med ett par bomullspads. Jag tar bara mitt Baby Lips. Jag tar min New Baby Skin Primer och lägger hela ansiktet och även på ögonlocket. Så tar jag bara min concealer och lägger i hela ansiktet och även här i halsen. Så tar jag min Fit My Concealer och lägger under ögonen och på ögonlocket. Så tar jag mitt Fit Me Powder och lägger det jag har lagt min concealer och foundation. Nu så tar jag mitt bronzing powder från H&M tillsammans med denna snedskura borsten och jag lägger den här, här och här. Så tar jag mitt blush från H&M tillsammans med denna Real Techniques contour bra. Jag tar en fluffig borste och blandar ut. Jag fyller i mina ögonbryn med mitt brown stain och jag har det i färgen dark blonde. Och så för att det ska hålla plats så tar jag min kubisk clear mascara. Ögonfransar och lägger på mascara. Så nu börjar jag bara platta mitt hår. Hoppas ni tyckte om denna videon så hörs vi nästa. Hej då!